Till gemensamt betraktande av naturen så restes denna sten av kung Karl den XIII, handlar det om. Som är både Sörmlands och frimurarbrödernas mästare. Den här stenen är således en oäkta runsten. Det vill säga den är inte historisk utan den är rest i sentid på 1800-tal. Det som gör den intressant det är ju självklart de två frimurarmärkena. Och det faktum att Karl den XIII, vår svenska kung, lät resa den här stenen. Och att det omnämns att han är frimurarbrödernas mästare. Det vill säga härskare. Det vill säga chef kanske man kan utgå från. Sådär. Den här stenen står utanför Kettils grotta. Som är den där lilla hålutrymmet i väggen. Eller det är inte ens i väggen utan det är en enorm bumling. Det är väldigt dramatiskt. Det är en enorm stenbumling som har, I don't know om det är naturligt eller onaturligt, rasat ner och liksom format den här grottan. Ja, alltså grotta vet du tusan, men hålrummet i själva väggen. Och här då är den här stenen med runskriften på. Och det här är en del utav Rosersbergs slottspark utanför Märsta, det vill säga i Märsta kommun. Vi lägger den där runskriften på minnet. Och sen fokuserar vi lite på Kettil och Kettils grotta. För vem var då Kettil? Jo, Kettil var enligt myten en... ibland tillhör han jättefamiljen. Ibland är han en människa så att säga, en vanlig människa. Men han stal tre stycken runskrifter ifrån Oden. Och sen sålde han runskrifterna till en ovetandes Oden om att det var hans egna runtavlor så att säga. För att kunna få trolldomsmagi. Och den här Kettil sägs har fått så pass mycket trolldomsmagi så han blev så stark och en sådan otrolig mästare på trollkonst och trollformer, det vill säga en magiker. Så Oden kunde omöjligt hävda hans magiska krafter. Liksom inte ens guden Odin, den visaste av de visaste, kunde stoppa Kettil i hans magiutförande. Det finns skrönor, Kettil dyker upp lite överallt sådär. Men det finns skrönor kanske främst kopplat till Vättern och Visingsö som är en ö ute i sjön. Dit Kettils lärjunge Gudmundir blev kallad av en kung som ville dela ön rakt av för att kunna splitta den mellan sig själv och sin bror så de skulle ha delad vårdnad om det, eller snarare så skulle de inte ha delat vårdnad om den här ön utan de skulle bara hijacka den rakt av och få vars en ö istället. Gudmundir började skära den här stenen och det blev jordbävningar och det blev jordskrev och det blev raseri i naturen när han började kutta den här ön mitt ute i Vättern. Så Kettil kallades dit för att stoppa Gudmundir. Det blev en fight mellan dem. Och till slut så får Kettil möjlighet att binda Gudmundir. Och enligt vissa utav sagorna stoppa ner honom i en grotta. Det är lite så man hittar Kettil i historien. Han var då, i vissa så omformuleras han som då jätten. Eller Tors värsta fiende. Sådär. Men det är väl så han kommer i skrönorna som en ond magisk mästare och en ond magiker som inte ens gudar eller gudakraft kan riktigt brås på, varken Oden eller Thor. Mm. Kettils grotta då som knappt var en grotta fast otroligt dramatiskt vacker natur.
Sen då stenen uppres till ära utav Kettyr, den här mörka magikern, den här sagofiguren i Rosersbergs park. Och det som är intressant är att det räcker att man gräver ungefär 200 år ner i historien, eller det räcker att man kommer till 1800-talet och nästan hela vägen upp till 1900-talet, så går det knappt att gräva historien utan att man på ett sätt eller annat når brödraskap eller brödraordrar eller frimurarordern då. Att brödraskap och liksom de här sammansvurna sällskapen har varit och kanske är en del av vår historia och vår maktelits historia är ofrånkomligt och liksom icke ifrågasatt. Framförallt om man gräver i de lite mer okulta, esoteriska historiestråken på något sätt, eller liksom skrapar lite på makten sådär. Så Karl den XIII är de nordiska frimurarbrödrarnas mästare. Hans bror Gustav den III är ju den kungen som i slutet av 1700-talet, det vill säga 1792, blir skjuten på en maskerad av en adelsman, eller det vet man inte, men den som bestraffas för det här är adelsmannen Ankarström, som hängs på galgbacken helt enkelt och verkligen blir utpekad som boven i det här. Men Gustav den III blir skjuten på maskerad. Enligt vissa källor så är det en av de kungar som har blivit mördade som frimurarorden tar på sig. Helt enkelt. Enligt andra inte. Så vi låter den vara osagd. Men det som är sant är att han mördas. Han har en son. Men den här sonen är 14 år när hans far blir skjuten. Så han omyndigförklaras. Bland annat av sin farbror då. Karl. Går det bra, Erik? Det går bra. Det är lite stenigt här. Jag snubblar över stenarna. Förlåt. Det är ingen fara. Okej. Okay. Right course. Karl den XIII. Det är då farbror till den här pojken. Som omyndigförklarar pojken. Och han har sitt liv, dör till slut urfattig i Schweiz. Han frånskrivs helt enkelt sin tronföljd eller på något sätt sitt royal heritage liksom. Farbrodern Erik den XIII tar över kungasätet helt enkelt. Han bland annat skänks slottet vars park vi befinner oss i, Rosersbergs slott. 1802, 10 år senare, 10 år efter mordet på sin bror, så reses den stenen till Kettils ära, och han får en son med sin fru som dör väldigt tidigt. Jag minns inte hur många veckor sonen är innan han dör, men ett par, tre veckor. Sen får han inga fler barn. Han blir alltså barnlös. Så för att säkra tronföljden så adopterar Karl den XIII en vuxen man vid namn Jean Baptiste. Som tar namnet Johan den XIV Adolf, tror jag, men jag minns fan inte exakt. Så att det här får kanske komma som en liten notis här nere i filmen. Men jag tror det är Johan den XIV Adolf. Som är namnet som den här Jean Baptiste tar när han sen, eftersom han är adopterad av Karl den XIII, blir kung. Och liksom den svenska kungaätten, helt plötsligt, det är som att det görs en rokad i liksom kungaätten. Det är liksom, vi har haft en ätt, det görs en rokad och vi har en fransk kung som sen gifter sig med en annan så kallad icke-svensk drottning.
Och liksom, sen har vi haft Bernadotteätten sedan dess, som är vårt kungliga majestät. Anmärkningsvärt och samtidigt inte. Jag menar de här maktintrigerna och morden och liksom strukturella övertagandena och de här korrupta liksom, vad heter det, när man går ihop så här i, ja, men ni fattar, att man har velat ta över makten och liksom velat ta över rikedomarna såklart, liksom med hela landområden och gått ihop i sammansvärjningar. Alltså det har ju skett genom hela historien, det är ju liksom inte något anmärkningsvärt eller någon nyhet sådär. Kanske för mig så blir det extra liksom kryddat just den här historien, för att det så öppet kopplar samman en konung med frimurarorden. Och att det så öppet sker den här rokaden i liksom konungaföljden, eller vad man ska säga. Att vi från en släkt har en annan. Och det sätt som den rokaden sker på är genom att en kung bestämmer sig för att adoptera en vuxen man. Så sen bara enligt tronföljden anses ärva liksom den svenska kungahuset. Det, vem hittar på den regeln? Alltså hur är det ens möjligt? Vilket politiskt spel ligger bakom det där? Liksom vilka så här, hur ska vi få bort den här? Och hur ska vi göra det här? Och hur ska vi liksom strategiskt få bort den här kungen så vi kan få in den? Oh, I know a guy down in France or down in Germany. Han ska vi positionera här uppe. Alltså under ytan på något sätt, vad är det som har styrt det här spelet? Och då har vi kommit fram till eken. ja, hur skulle vi få in den här eken-historien? Eken är jävligt ball. Eken är, alltså eken är ju det mest majestätiska trädet vi har. Såklart, det är en oerhörd, bastant växt. Det är liksom ekens virke är ju perfekt för båtar och liksom de stora eklundarna har ju varit perfekt för jakt och liksom i de här hovliga trädgårdarna eller jaktmarkerna så har man planterat ekar helt enkelt. Dels för att det är bra virke, men dels för jaktens skull. Det har ju alltid varit skrönor eller på något sätt mytiskt ansetts att ekar är visa och att handslag som sker under en ek anses robusta och gällande. Man har haft många rådslag i Sverige under ekar. Ekar brukar också oftast träffas av blixten. 13 gånger oftare träffas de av blixten än andra träd, som den här eken. Som har brunnit på insidan. Och eken, det var förbjudet för bönder att hugga ner ekar på sina marker. För det var ju konungens och rikets och nationens tillhörighet. Men bönder gillar det kanske fortfarande inte, men ekar just för att bladen som ramlar ner för ekar ofta, alltså kolla de här, det är så häftigt. Och bara hela barken har så här smält ner och bara rör sig som lava upp från träden liksom. Kan inte ska gå på det. Oh no. Men ja, när bladen ramlar ner på åkrarna så brukar ekblad ge en väldigt syrlig kultur i jorden. Så bönder har inte riktigt tyckt om ekar och gärna velat hugga ner ekar från sina marker eller från de marker som de ska rå om. Men igen, det har ju varit konungens och liksom rikets ekar, så det har varit förbjudet att hugga ekar fram till 1872, tror jag, är det exakta året. Och från slutet av 1800-talet då
så började, så upphävdes det förbudet, så då fick man lov att hugga ner ekar. Och det gjorde ju många bönder, så därför de här gamla majestätiska riktiga så urmoders ekarna finner vi idag främst just kring gudsgårdar, i slottsmiljöer och i den här typen av slottsparker som runt Rosasberg. För här skulle man mest patrullera, ströva omkring, beskåda och bedriva jakt. Man skulle liksom inte röja jorden eller ha en börde jord att så och skapa mat i, helt enkelt liksom. Rosasberg tillföll Karl XIII. Det var familjen Oxenstierna som byggde det här slottet på den här marken som Oxenstierna hade fått av kungen som tack för kriget och liksom det 30-åriga kriget och alla pengar och liksom hästar och alla tillgångar som familjen Oxenstierna hade ställt upp med. Då skänktes man den här otroliga vackra marken, byggde på 1600-talet Rosasbergs slott, men skänkte sedan till Karl XIII. Så det är Karl XIII som har stått som upphovsägare och nu är det då kronan, det vill säga staten som äger slottet. Men det har bland annat fungerat som infanteri, man hyr ut det, så det har haft olika verksamhetsområden sådär. Men det tillhör kronan och det tillhör staten då, helt enkelt, fortfarande. Så just nu går vi genom Ekalen. Man kan bara föreställa sig hur det var att rida eller patrullera eller strosa ner här på 1700-talet. Sina vida kjolar. Eller komma ridande på sin häst. Otroligt majestätiskt. Och just nu håller de på att bygga och renovera slottet. Så det är inte så angenämt att filma. Vi kanske klipper in någon liten sekvens i slutet av filmen. Så att ni i alla fall kan få någon uppfattning. Men vi avslutar vår story här. Kring de här tankarna av makten och maktcentrat. Och kring det politiska spelet som vi alla vet och som vi alla känner till och som vi alla förstår har skett och fortfarande sker. Det politiska spelet, allianserna, att bryta allianser och att skapa allianser är ju vår historia. Det är liksom inget avsevärt eller sådär. Det som kanske kan vara det är en runsten som tydligt markerar ett partnerskap och en tillhörighet mellan hovet, det vill säga en kung, och ett brödraskap. På 1700-1800-talet så var det absolut inget märkvärdigt med det i Europa. Det var snarare väldigt vanligt och väldigt självklart att eliten och makten också tillhörde brödraskapsorganisationer på olika sätt. Det fanns många, inte bara frimurarordarna. Det finns fortfarande många, inte bara frimurarordarna. Men att det så tydligt markerade brödraskapet, eller den union, också kanske för att det enligt vissa källor, om man gräver i dem, finns en koppling mellan frimurarordern och mordet på Gustav III. Inte bekräftat av den vanliga, så att säga, historieskrivningen. Men det kanske gör det lite så här intressant att gräva ner i så där. Även själva storyn om Kettil och den genom historien onda magikern som är gudarnas och det så kallat gudomligas och det godas största motståndare, jätten Kettil, som lurade till sig en oerhörd trolldom, som lurade till sig en oerhörd kunskap till magi, så pass djup magi och så pass bra trolldomskonster att inte ens Oden, den visaste av de visaste, kan stoppa den onde magikern. I don't know. Yeah. Det är allt för oss. Så
Så vi klipper in en liten bild. Erik kommer säga till mig att säga, glöm inte prenumerera på vår kanal. Exakt, så det är lika bra att göra det. Ja, yeah, så det lever att göra det. Så jag säger, glöm inte prenumerera på vår kanal om ni gillar det här. Historiska vandringar. Ät historiska vandringar på Instagram, historiska vandringar på Facebook. Och vill ni se mer så berätta gärna det för oss. Gillar ni det här så berätta gärna det för oss. Jag tror det räcker så. Det blir skitbra. Tack så mycket. Hej då.